Hallå allihopa och välkomna till ytterligare en Pokémon-kortsöppning här på Dunderspelar. Och det är inte många avsnitt kvar, det är väl, jag vet inte hur många, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, det är tre avsnitt kvar alltså, vi är tre avsnitt in, det är tre avsnitt kvar. Vi hoppas på att det kommer ännu mer bra grejer nu, så ska jag bara se till att slänga mig in här. Men inte förrän jag har berättat att det här är ett samarbete med Webbhallen. Det är hela den här boxen, det är de som har skickat den till mig. Och då kör vi, pang och boom! Första paketet för idag, Decidueye. Se vad Decidueye kan leverera. 1, 2, 3 och 4 kort bakifrån. Så 11 kort sammanlagt kan leverera åtminstone, det är ju garanterat. Vi har också garanterat en energy, en water energy vart den här gången. Vilket är ert favorittyp av energy. Det kan motiveras precis hur som helst. Vilket gillar ni mest? Metapod, jag tror inte jag hade den där innan. Pokémon Catcher, trevligt kort. Grumble, Wingull, Stuffle. Vi har Popplio, Zubat. Vi har Shellder, oh, en Reverse Holo Kangaskhan, det är bra. Och på sista har vi en Incineroar, inte helt illa ändå. Nästa paket, Lunala. Se vad det har att erbjuda. För er som inte har sett det än så lirar jag TCG Online nu. Och jag öppnar även de här kodkortspaketen som man får där. Länk finns i beskrivningen. Och vet du någon som gillar Pokémon-kortsöppningar alternativt TCG Online, se till att länka den här videon till den personen då. Det hjälper supermycket. Charjabug fortsätter. Herdier, Steeny. Vi har en Shellder, Young Goose, vi har en Paras, en Caterpie, Makuhita och en Reverse Holo Potion. Inte det mest coola potionet, men på sista har vi en Stoutland. Okej, det här hade jag garanterat, jag vill säga garanterat inte, men nu blir jag osäker. Jag tror inte jag hade det här innan. Två paket, fyra paket kvar. Här har vi det, fjärde paketet. 1, 2, 3 och 4 bakifrån. Så slänger vi bara runt dem, jag känner att det är det lättaste sättet. Ooh, till Grass-type Energy. Vi slänger det åt sidan. Och så en Pinsir, en Grass-type Pokémon helt enkelt. Timer Ball, jag gillar det helt okej. Okay, åtminstone i Theme-dexen. Jag är väl inget jättefan av Timer Ballen kanske i själva, när man bygger egna deck. Men hur som helst. Pelipper, Fomantis, Alolan Grimer, inte att missta för vanliga Grimer. Togedemaru, vi har Stuffle, vi har Mariani, How. Och det här är en Reverse Holo, så på sista så får vi vårt Rare. Och det är en Primarina. Då har vi fått alltså en Incineroar och en Primarina. Och vi är halvvägs igenom. Inga GX-kort. Lite besviken är jag faktiskt, måste jag säga. Men, massor med paket kvar. Massor med paket kvar. Decidueye. Får se om Decidueye har någonting att säga till om. Då blir det ju GX-kort, det kan jag lova. Fighting Energy. Det är riktigt mycket fighting i det kortet alltså. Steeny igen. Spinda, galen Pikachu ser ut som. Potion, Makuhita, Snubbull, Alolan Rattata, den här som vi förra gången märkte har en gratis attack, eller man ska säga 20. Sandile, vi har en Pikipek, vi har en Palossand, den här hade vi nog inte innan. Det är en Reverse Holo dessutom, rätt cool faktiskt. Jag gillar den här Pokémon ändå. Första gången jag såg den att ja, men sandslott, herregud vad är det där. Men den har växt på mig, den har växt på mig. Och på sista så får vi en till Stoutland. Inget jättesuperduper imponerande än. Så Decidueye hade alltså ingenting att säga till om. Se om Lunala har någonting att säga till om. För vi har inte ens fått en Holo. Vilket ju bara gott för framtida avsnitt. Det borde ju betyda att det finns massor med Holos och GX-kort kvar. Men jag vill ha bra nu också. Jag vill ha bra hela tiden. Så där och så där. Och så har vi en Psychic Energy. Jag gillar den designen på de nya Energy-korten. De är rätt så coola faktiskt. Wishy-washy, Rare Candy. Det är ett ganska bra kort måste jag säga. Får utveckla direkt från en Basic Pokémon till en Stage 2 om man vill det. Araquanid, Araquanid kanske den heter. Pikipek, vi har en Sparrow, vi har en Fomantis, en Moralul. Det är ganska trevligt. Skarmory, ganska cool faktiskt, Skarmory, som jag säkert har sagt någon gång, den känns underskattad. Jupiter, och på sista har vi har en, men titta, det är en Alolan Muk, och den här är Holo. Tack, och tack och bock alltså. Jag ska se om jag kan hitta min Alolan Grimer här vid sidan. Där hade vi den, Alolan Grimer, Alolan Muk. Alltså Muk är ganska cool ändå, tycker jag. I alla fall med den här Holo-bakgrunden, och så lite palmer och så vidare. Se vad den har för ability. Each basic Pokémon in play
In each player's hand and in each player's discard pile has no abilities. Okej. Så den här känns lite grann som, om jag inte minns fel, Garboder känns det lite grann som. Crunch, 90, flippa coin, if head discard, and river. Okej. Så den här skulle man alltså kunna ha som en bänk Pokémon, för jag tycker 90 damage för 4 energies, det är inte så bra. 120 HP, nej. Jag vet inte, jag kanske skulle spela den på bänken som jag sa. Kul att få det i alla fall, för jag hade det inte. Det är bra till samlingen, det är bra till samlingen. Här, sista paketet för idag. Jag har också fått kommentarer från folk som undrar hur jag förvarar mina kort. Och jag har köpt såna här plastfickor. Jag har haft plastfickor sen innan avsnitt 1. För jag köpte dem liksom för att kunna förvara korten helt enkelt. Så jag stoppar ner dem i plastfickor sen efteråt. Kan jag berätta för er. Här, Fire Energy. Poliwhirl är vår första Pokémon i det här paketet. Vi har Nestball. Vi har Araquanid. Tänker jag uttala det från och med nu. Vi har en Cutiefly. En Chinchu. Morlul, och nu hoppas jag att vi får någonting riktigt bra snart. Skarmory, jag behöver någonting bra. Caterpie är inte så bra. Double Colorless Energy, trevligt, men inte jätteimponerande till samlingen. För jag vill ha ett, jag vill ha en Incineroar. Jag vill ju inte ha en Incineroar, jag vill ha en Incineroar GX i sådana fall. Okej. Vad ska jag säga om den här öppningen? Det mest spännande, det var egentligen Alolan Muck Hollow. Annars så kändes det mest som fillerkort på något sätt. Kort som jag hade, kort som inte var så här jättespeciella. Det betyder ju dock att här i finns det massor med bra kort kvar. Massvis. Det måste ju göra det, för i den här öppningen fick jag ju knappt någonting vettigt, kändes det som. Så häng med nästa gång. Och kom ihåg, om ni har någon kompis som gillar Pokémon-kort, länka bara den här videon till dem. Eller kanske förra videon, för jag fick lite bättre saker, så det blir lite mer, men lite mer lockande kan man väl säga. Ni får skicka en lite bättre video, eller man ska säga. Inte för att den här videon var dålig, men jag känner att första intrycket är viktigt ändå. Man vill ju skicka liksom en video där jag får bra grejer också. Så, vi ses nästa gång. Så ska jag öppna ännu fler Pokémon-kort. Och jag kan nästan lova att det kommer vara GX-kort och Hollows inblandade. Ha det så bra. Hej då!